Tjena, vad mysigt. Jadå. Yeah. Hallå. Nu tänkte jag spela lite Mario. Och nu när jag inte jobbar på Systembolaget längre så får jag lov att visa mig med öl också i sociala medier. Men om jag får ett jobb igen inom Systembolaget så måste jag ta ner den här videon. Så för er som inte vet så är detta Super Mario. Det var en konsol som var en 16-bitars konsol. Det var den andra konsolen som var den andra eller tredje konsolen som Nintendo släppte, jag vet inte. Men den här kom även i två utföranden. Den kom i det amerikanska som har en annan design på konsolen. Och sen så kom det då i typ resten av världen som någonting som såg lite vettigare i. Och vi hade den andra versionen när jag var liten. Den här har fler färger än vad förra gången hade. Alltså, det här är ju då SNES. SNES. Super Nintendo Entertainment System står det för. Och den föregångaren, liksom, den som ser ut som en VHS-spelare, det var ju NES då. Och det var den där, där första Mario-spelet kom. Det kom ett innan på arkad som heter Donkey Kong, tror jag det hette. Där man ska springa upp för stegar och balkar och grejer liksom så här. Så då hade man liksom en Mario-liknande gubbe då. Fast på den tiden kallades han bara för Jumpman. Det här är då... fjärde Mario-spelet. Tror jag det är. Som kom. Som Nintendo släppte. Liksom. Det här är liksom var mer sofistikerat rent tekniskt och allting sånt där. Och som ni ser liksom att alla alltså bara liksom de små spritesen, en sprite, det är liksom en fil eller ett litet program som styr en liten gubbe eller en fiende eller någonting. De brukar kallas för en sprite liksom. Så att nu kunde man göra mer avancerade sprites. Men jag kommer inte ihåg varför, men tyvärr så hade man mindre minne att jobba med. Så att alltså, mer avancerad teknologi fast mindre utrymme. Så att de var tvungna att liksom lösa några riktiga jävla problem innan de fick ut det här spelet. Bland annat Koji Kondo, han som har gjort musiken då, han sa att om det var svårt att göra för NES så var det liksom 10 gånger så svårt att göra musik till Super Nintendo. SNES. SNES. Så med den lilla introduktionen nu när jag har tråkat ut er så kan vi ju börja med att ta en fullständigt icke-obligatorisk bana, om det ens är en bana egentligen. Då börjar man här då. Hello, sorry I'm not home, but I have gone to rescue my friends who were captured by Bowser. Yoshi skrev det. Okej. Fan vad tråkigt att hans kompisar blev tagna av Bowser. Ja, men nu vet vi det i alla fall. Behöver vi inte vänta på honom till att han ska komma hem till kvällsmat eller whatever, I don't know. Om man två val då här. Vänstra banan eller högra banan. Jag har alltid börjat med höger. Jag vet inte varför, men egentligen borde man börja med vänster. För att när man har gjort vänster så kommer man upp och kan fixa... Det blir lättare att spela resten av banan helt enkelt. Men jag gör i sedvanlig ordning så att jag börjar med höger bana.
Yes. Börjar vi redan med en lite specialare där. Som då är att när man drar typ, när man dödar typ 10 fiender på raken, så får man ett extra liv. Fan vad gött. Här kanske ni inte märkte heller liksom så här, men någonting som älskar musiken i det här spelet. Hör alltså den här låten. Och sen så då när man hoppar på Yoshi, kommer ett jävla bongo-segment här också. Ja, det är fett nice. Oj! Mm. Så, sånt händer hela tiden. Ja. En kul grej med det här då, det är att vi har amerikanska fotbollsspelare som försöker döda en. Att nu spekar, men nu är den i vägen i alla fall. Säkert flera som har förbannat sig fullständigt över det. Har vi några sorkar? De hoppar ut i marken. Och här kan man göra en riktig sorro-grej. Yes! Jag klarar det. Jag kommer ihåg när man kollade på sorro när man var liten. Om man har varit med om 90-talet. Så hoppar han ju från ett tak bara för att liksom landa på sin häst. Jag vet inte vad hästen heter. Ja, här brukar jag göra några runder fram tillbaka. För att då kan man fuska till sig några extra liv. Och som ni kan förstå, om man hoppar av Yoshi så kommer man mer än dubbelt så högt än vad man brukar göra vanligtvis. Vi bara tar några stycken här för säkerhets skull. Jag är inte jättegrym på det här spelet. 11 blir bra. Så. Kommer den andra kanaren igen? Nej, ja. Nu har jag en knapp här. Som sist jag spelar också, att jag kan spola fram grejer om jag tycker att det tar för lång tid. Då ska vi se, då är vi på vänstra banan. Kan du gula? Så det är någon som står utanför gatan och stänger av och sätter igång sin bil hela tiden. Weird. Ja, de har säkert en anledning av det. Så länge de inte är beväpnade. Så hade vi en som gick på gatan här med en kniv och gick fram och tillbaka. Två timmar. Bara fram och tillbaka. Kollar upp och ner för gatan. Nej. Kiken. Det är av med Yoshi bara för det. Här kan man åka rutschkanorna. Nej. Idag tänkte jag bara spela lite, bara se hur långt jag orkar, för att jag känner att jag hade ingenting riktigt annat att göra, så att. Och nu, för att tillägga, jag har inte spelat det här spelet på flera månader, alltså.
liten och någon vill titta på när jag spelar. Det är jättekul kanske. Men det är lite roligare att göra det här än att bara spela det för sig liksom. För just det här har jag spelat så jävla många gånger liksom. Så att det blir lite annorlunda i alla fall. Ja, den här gula boxen som sköts ut. Kan visa lite vad de brukar göra. Men det liksom finns några tomma rutor som man kan då fylla med de här gula boxarna. Så att hade jag inte gjort det så hade jag ju fallit igenom här. För det här har bara varit tomma boxar. Vi ser om jag kan göra ett pro gamer move. Nej, det kan jag inte alls. Nej, nästan. Sista gången. Nej. En gång till. Nej. Ja. Jag kan hoppa en gång till där bara så. Jag har klarat den här va. You suck! Tack, jag vet. Shit alltså. Skriker för sitt liv. Okej, då kanske det. Over and done with. Man tycker det är så jävla obehagligt. Barn skriker på det sättet. Man vet inte vad fan som händer. Små barn har ju liksom inga referensramar till vad som är liksom farligt och vad som är jobbigt. Ja. Så är det när man har fönstret öppet om kvällarna, vet du. Jo, fiskbana. Fiskbana och ökenbana. You don't believe me? Well, fuck you. Levande kaktusar. Wow. If you are in an area that you have already cleared, you can return to the map screen by pressing start and then select. Ja, men det visste jag. Vissa unga är riktigt jävla högljudda alltså. Nej. Ja. Så går det väl. Ah, fick jag skal till. Så, det var det jag skulle göra. Och så ska vi ha en liten kanalsimo. Detta spelet är för övrigt längre superstar stjärn power up tid än de andra. I alla fall längre än första tredje.
Iggy Castle, första fortet, första bossen. Ska vi leka aktivist och klättra i stängsel. Kan man slå dem igenom stängslet också? Om man vill. Because fuck you. Kan man göra det hur många gånger man vill där? Yes. Åter till tv-spel. Nej, det var någon som skrek jävligt mycket och jag var bara tvungen att kolla på och se vad fan var med i ungen alltså. Men det verkade inte som att det var en farlig. Så fixar man en bossen. Spola fram lite här för att det kanske saknas tid. Prutta lite också. Jag bajsar inte. Kunde ha gjort det. Om jag velat. Kanske. Continuing save. Nu ska jag hämta en bärs till. Nu ska jag dricka en trevlig bärs. Den heter Fata Morgana. Den är av ett bryggeri, eller en ölproducent som heter Onipolo. Och den är bara jättebra. Som sagt, om jag får en anställning till på Systembolaget kommer jag behöva ta ner den här videon. För att om jag jobbar där så måste det vara märkesneutral. Men just nu så jobbar jag inte där. Så därför tänkte jag bara säga att den här ölen är suverän. Det är en, ja, en dubbellipa. Med, ja, det är både lite havre och vad ska vi se, vetemalt, havremalt och kornmalt då, såklart. Jag vet inte vilka humlesorter det är i, men det är en tropisk är det i alla fall. Ligger på 8%, smakar suveränt. Och om det är någon från Systembolaget som tittar på den här så ska de veta att det, ja. Som sagt, jag vet om reglerna. Jag kommer ta ner den här videon om jag ska börja jobba på Systembolaget igen. Jag menar inte att göra någon reklam överhuvudtaget, utan jag ska vara märkningsneutral. Det här är bara mitt personliga val. Att dricka den här, och jag tror att det är många som skulle tycka om den här ölen utöver jag då. För den är supergod. Åter till tv-spel. Nu kommer en bana som är den första som har min favorit power-up på hela spelet. Jo, nämligen manteln. Oj, då kan man springa. Och så kan man flyga. Det är inte superenkelt, det är det inte. Men det har tydligen varit svårare. Jag... Jag har hört att Nintendo-chefen tog in folk som skulle få provspela det här spelet. Så tyckte de som provspelare att flygmekaniken var alldeles för svår. Så då ändrade han den, och den är fortfarande lätt. Så att jag undrar hur svår den var innan. Aha. Man vet inte riktigt, eller det finns ju en
satt ordning bland de här. Liksom man ska köra dem tre i någon speciell ordning. Jag har kunnat det en gång i tiden så här. Men sen så då är det också, om man hoppar förbi den så finns det ingen jävla chans att man ska kunna ta den sista där med ett extra liv. Men tv-spel ska ha lite frustrerande element. Annars så vore det inget bra tv-spel. Annars hade man ingen, annars hade man inte haft en liksom anledning att bli bättre egentligen. Eller liksom försöka se, leta upp några sätt att göra någonting mer effektivt liksom. Alltså halva speedrunning-scenen hade ju inte funnits. Oh, måste ta Yoshi coin. Det är obligatoriskt. Det är enligt mig. Eller bara på de lättare banorna. Så kan man skita i och gå i mål och bara ta en nyckel och gå in där istället. Vad händer då? Jo, men då kommer det en alternativbana. Vad händer där? Det är så att alla banor som markeras med en röd prick på kartan har en alternativ utgång. Eller en alternativ målgång. Då kan man hitta en sån här nyckelhål. Här kan man ta en sån och flyga. Och jag tänkte säga att det kommer jag inte göra för att det tar som satans tid. Men nu får jag göra det helt enkelt. Kanske roligare för er att titta på. Kanske bara roligare. Kanske superintressant. Men jag tycker mest att det tar tid. Om ursäkta mig så måste jag snyta mig lite. Så, åter tillbaka till tv-spel. De är jättejobbiga. De vaknar när man kommer i närheten av dem. Och så måste man... äta upp dem eller någonting. Nej, jag orkar inte ta fler Yoshi coins. Så... oh, jag visste. Nej, nu missar jag den. Finns det nämligen ett nyckelhåll till där borta? Nej, och jag missade precis. Alltså... det är också så att button mashing är the holy grail av tv-spel. Nu funkar inte det där just då, men... inte att underskattas, alltså button mashing. Så här ska man alltså egentligen göra med det. Aha. Så, nej. Skit i det då. Aha. Så, då har vi den. Ska vi bara ta den och så kör. Där gick det, attack. Ghost House. Oh.
Den här ölen har aldrig fattat varför det finns en sån här här. Det är liksom, ja, kanske därför. Då ska vi se. Skit i den. Nej! Ja, okej. Klockan. Ah, shit, klockan är bara 10:10. Redan trött. Jag har redan sovit en gång innan. Jag blir gammal kanske. Oh no. Men som ni kanske ser, eller förhoppningsvis, så är jag lite snygg i håret. Jag har varit hos frisören nu. För första gången på länge faktiskt. Och ja, det var en gammal bekant till mig som jag träffade på Systembolaget när jag jobbade där. Och vi hade inte setts på år och dag. Och så bara visade sig att han har ju varit halva jorden runt. Eller han har jobbat i Oslo, ja. Och pluggat i London. Och så visade sig då att han hade pluggat barberarutbildning. Ja men fan vad cool. Ja, men så han klippte mig där. Jag betalade. Det ska man göra. För att servicejobb ska betalas. Så är det bara. Det var jättetrevligt. Bara liksom så här. För att se vad fan han har hittat på. Liksom. För att vi träffades när vi var typ 13-14 bast. Liksom. Ingen aning om vad han hade sysslat med. Liksom. Men jag visste fan inte den. Men oj. Jaha, men en sån är jag skitfullständigt. Men ja, nej men så det är kul att liksom se att han trivs liksom i sitt barberaryrke. Så han sa det att han hade också varit i restaurangsvängen, precis som jag. Och sen tänkte han att nej, fan, jag pallar inte stressen. Och så tänkte han att det verkar så jävla... Nej, kiken då. Tänkte han att det verkar så jävla trevligt att klippa hår, liksom, och snacka skit. Och ja. Så han la lite pengar. Det kostar några pengar, gör det. Men han la pengar på att gå en barberarutbildning. Och han fullföljde den. Och sen jobbade han lite restaurang igen. Fuck off! Kniken. Nej, men så nu är han på en... i mina ögon väldigt respektabel barberarshop. Väldigt fräscht ställe. Kör där. Min chef även brukar gå dit och klippa sig varenda gång han ska klippa sig. Jag tycker det är dags att han ska klippa sig. Men det är ju liksom en sån här modern barberarshop i vad som är gammal vindrig, eller så här. Gammal insp... Nej, kuken. Nej, men inspirerat av liksom gammal... ja, men 1930-tals, 40-tals. Oj, sorry. Visst. Och så, ja, så kör han där. Och om vi säger så här, det måste gå bra för dem. För att alltså, deras läge är otroligt attraktivt. Så att det kostar någon peng att ha den lokalen. Nej, kom igen. Nej, skit i det. Nej då, kom igen, kom igen. Hej hopp.
Så här, äntligen slipper jag is och mög. Oj, så är det Jesper. Ska man vänta på att... Där, så, där kommer han. Nej. Nej. Ja, nej, det är kanske dags för mig att avsluta här egentligen. Men alltså, vill ni att jag ska fortsätta med det här och snacka skit och spela lite Mario, så får ni gärna säga det liksom så här. Men det här är ju ingenting jag gör väldigt ofta liksom. Utan det är bara när jag inte har någonting annat för mig. Så att Oj, sorry. Men förra gången sa jag att ja, like eller whatever om ni vill. För jag kommer inte göra en video till. Det var lite kul. Så att om ni verkligen vill, så kan jag tänka mig att göra en till. Och det är väl det då, tror jag. Skål. Och så får ni ha det så jävla gott till eventuella nästa gång.